Hej, detta är Sami från FavsiAcademy.com. I den här videon kommer jag att tala om vad är urinsyra. Urinsyra är en heterocyklisk förening med kol, kväve, syre och väte med formeln C5H4N4O3. Det bildar joner och salter kallas urets. Urinsyra är en kemisk förening skapad när kroppen bryter ner substanser som kallas puriner. Puriner finns i vissa livsmedel och drycker. Dessa inkluderar lever, ansjovis, makrill, torkade spönor och ärter och öl. Mest urinsyra löser sig i blod och reser till njurarna. Därifrån passerar den ut i urinen. Om din kropp producerar för mycket urinsyra eller tar inte bort nog från det, kan du bli sjuk. Blodprov måste utföras för att kontrollera hur mycket urinsyra har du i ditt blod. Ett annat test kan användas för att kontrollera nivån av urinsyra i urinen i humant blodplasma. Referensområdet av urinsyra är typiskt 3,4 torsdagen den 7 februari mängd del för män och 2,4 till 6,1 mg del för kvinnor. Urinsyrakoncentrationer över och under det normala intervallet är kända, respektive som hyperurikemi och hyperurikemi orsaker till hög urinsyra. I många fall har människor förhöjda urinsyranivåer till ärftliga orsaker. Diet kan vara en faktor, högt intag av dietary purin, hög majssirap och bordsocker kan orsaka förhöjda nivåer av urinsyra. Urinsyra i serum kan höjas på grund av minskad utsöndring av njurarna. Fastan eller snabb viktminskning kan tillfälligt höja urinsyranivåer. Vissa läkemedel såsom diuretika kan öka urinsyra i blodet. Mättnadsnivåer av urinsyra i blodet kan leda till i en form av njursten, när uratet kristalliserar i njuren, och kan leda till en typ av artrit. Kallas gikt. Detta smärttillstånd är ett resultat av nollliknande kristaller av urinsyra utfällning i leder, kapillärer, hud och andra vävnader. Tack för att du tittar på Favsi Akademi, snälla. Prenumerera, dela video, favorit, liksom och besök webbplats favsiacademy.com.